Sista låten vi kommer spela nu, det är Joel och en kär kollega som inte tycker det är Mikael Lagerström, som inte är här idag. Slut. Solo har vi på den här låten? Ja. Vi kan spela solo. Ett. Jo. Två. Tre. Fyra. Ja. Salsa och mycket. Thank you.
kom.